Min hockeykarriär började ja, hemma kan man väl säga. Så jag tidigt ett stort intresse för ishockey och spelade mycket med mig själv under skrivbordet. Alltså jag agerade både målvakt och utespelare. Det har jag hört flera som har gjort, spelat på det sättet. Sen så, ja, när det blev dags att få prova att spela på riktigt då, så då hade Djurgården ishockeyskola på Hagsätra. Det låg nära där vi bodde då, så att ja, det föll sig naturligt och det kan ha spelat in också att pappa var djurgårdare och att det fanns två andra barn i närheten som hade samma intresse då, så vi kunde samköra till Hagsätra. Så att, det var så det började och sen så fortsatte jag Djurgården hela tiden ända tills ja. Tills det stod slut egentligen, men det var där det började. Spela så det var bara lek och glädje som jag kom ihåg det. Jag minns våra resor till och från ja, träningarna oftast och ibland till matcher. Vi hade väldigt kul i baksätet, jag, Per och Erik, och vi skojade mycket och sådär. Det var inte särskilt seriöst. Jag tror utan att veta riktigt att det kanske var en träning i veckan och så kanske någon match. Och, ja, mycket, mycket på skoj. Sen så så successivt så blev det mer och mer. Men jag upplever att det är en skillnad mot, jag har barn som spelar ishockey nu, han är 11 år och det är mycket, mycket mer aktiviteter nu än vad vi hade. Det är i alla fall mitt minne av det, men det finns spelare eller lag som har nästan aktiviteter lika mycket som vi har på A-lagsnivå. Det kan vara en dag i veckan som de inte tränar och det är inte mitt minne av det, utan det var mest lek upp till 12-13 år och sen så när det började dra ihop sig till B-juniorålder så då kom allvaret in lite grann i alla fall och det i form av att det var spelare från olika årskullar som skulle då slås ihop i ett lag och då vart det ett urval och några fick kliva åt sidan och ja, kanske söka sig till andra klubbar för att Djurgården hade en dragningskraft och det var folk i OK-pucksåldern, det var en turnering innan TV-pucken då som sökte sig till Djurgården eller värvades, det är jag inte insatt i men det kan ha varit så, men ja, så att då hade Djurgården en viss dragningskraft och det blev ett urval och, ja, och det gjorde ju att fram till B-juniorerna så hade Djurgården ett starkt lag som kunde göra sig gällandes. Han är en speciell individ på så sätt att han säger inte så mycket. Han är med där och har ju alltid varit väldigt noggrann med allting, träning, kost etc. Har jag väl aldrig stuckit ut på något annat sätt än att han har spelat en bra hockey och det räcker ju gott och väl. Han är ju ingen ledarprofil på så sätt som man kanske kan tro utifrån. Han är alltid så väldigt sunda och vettiga åsikter om saker och ting. Men den Otto jag tänker på, det är ju den som framförallt spelade då 2000 och 2001 där. Så den ishockeyn som Kristoffer Otto som spelade då var ju helt makalöst bra. Jag tycker bara synd att han inte tog chansen att åka till NHL. För att det hade han gjort så bra. Jag hade varit ganska bra som pojklagsspelare, åkte skridskor bra tidigt och sådär. Men nu närmade, ja, nu kommer puberteten in. Jag växte ganska sent, fick tampas mot större spelare, starkare spelare. Så det var några tuffa år då jag inte var så framträdande. Men så här efterhand så kan jag se att det var en nyttig tid. Jag kan tänka mig att det var
att jag lärde mig väldigt mycket av det, att spela på det sättet som jag sen har gjort sen. Att, ja, kan du inte mäta dig fysiskt så får du ta till andra knep eller kunskaper på banan. Så att därifrån tror jag min spelstil kommer delvis. Sen kommer det givetvis också från, ja, genetiska förutsättningar. Så där, de är olika. Men det var tufft för mig, men lärorikt. Så att jag tampades med några där. Vi hade ett kombinerat B-junior 76-lag där några 76er fick spela de med B-juniorerna. Jag låg lite på gränsen, men till slut så kunde jag ta steget upp och vara med BJ, vilket givetvis kändes skönt. Sen så personligen så... Ja, liksom en sen pubertet för mig, men den kommer ju givetvis, och då tog jag ett kliv i min utveckling och gick igenom B-juniorerna nästan upp till A-juniorerna på en gång, vilket var en väldigt skjuts i min karriär. Och där så stötte jag på Jan Järlefelt för första gången, och han betydde mycket för mig då, och det har jag förstått i efterhand. Han trodde på mig, och han liksom, ja, han ville hjälpa fram mig, för han såg någonting, och sånt är ju väldigt viktigt, att tränaren ser någonting och liksom vill hjälpa till och hitta en sportslig framgång för spelaren. Så att det var väldigt nyttigt. Så då, ja, då gick jag egentligen genom B-juniorerna till A-juniorerna och fick även möjlighet att vara med och träna med A-laget någon gång. Ja, det här är ju inte några månaders period, det är kanske en 2-3 års period, men i alla fall, det gick ganska fort då. Så att då fick jag prova på att träna med A-laget, men det här var, om vi stannar vid AJ en liten stund, så var det var roliga år. Alltså vi hade mycket sportslig framgång, det var trevliga lagkamrater och, ja, personligen en stor utveckling också. Jag blev uttagen och fick spela med junior-EM-laget 1994, och vi tog guld. Det var väldigt, väldigt kul. Årgång 76 med spelare som Johan Davidsson, David Petrasek, Mattias Ölund, Kim Jonsson. Och jag kommer ihåg att vi besegrade Tjeckien i finalen. Och nu är ju alla de här spelarna lite till åren komna, men jag tror att Peter Sykora spelar fortfarande, kanske Patrik Elias. Det är väl de jag minns som är namnkunniga och många kan känna till. Så att, det var händelserika år, och där tog min karriär skjuts. Man kan väl säga att juniortiden här kröntes med ett junior-EM-guld då, 93 eller 94. I samband med det här så skulle jag gå i skolan också. Nu för tiden finns det ju ett hockeygymnasium där det då är kombinerat redan. Det verkar fungera bra. Det hade vi inte då, utan att det fanns någonting som hette hemortsalternativ. Och då fick du plocka bort ett visst antal timmar i veckan, om det var 2 eller 4 eller någonting, som gjorde det lättare att träna. Någonting som skilde sig åt också var att vi tränade på eftermiddagarna. Och nu pratar vi om, jag tror vi pratar om år 94 då jag fick vara med i A-laget första gången och liksom träna på daglig basis. Men inte spela så mycket, utan jag spelade mest med juniorlaget. Så att det gick att kombinera egentligen utan problem med skolan. Det var väl mest resor som kunde göra lite jobbigt om du kom hem väldigt sent på natten, kanske har varit i Jönköping och kommer hem vid 3 eller någonting. Och så att sista året på gymnasiet blev ju lidande för min del. Jag hade hög frånvaro, och jag tyckte det var svårt att hinna med, och det, liksom, betygen gick ner, och ja, det var svårt att kombinera. Man kan väl säga att jag försökte gå klart sista året, men ändå då satsa på hockeyn fullt ut, men det var svårt. Så att det kan ju vara bra som det är nu, att det finns en möjlighet att kombinera då med de gymnasieskolor som finns. Jag kommer ihåg Otto och jag, vi
Jag spelade lite grann mot Ottosson i juniorerna när jag var som yngst. Jag kom Otto ner ibland från A-laget och spelade med oss. Och så här. Och, jag kommer ihåg Otto, alltså han är otroligt bra människa, otroligt seriös, vänlig. Alltså, ja, en jättebra människa helt enkelt. Det kommer jag minnas mest om honom, att främst människan Ottosson. Ja, men väl framme vid att knacka på dörren då till A-laget, så från A-juniorerna så är det ändå en bit kvar. Och på den här tiden så var det en ganska homogen trupp i Djurgårdens A-lag. Inte många spelare byttes ut. Så det var svårt att ta sig in. Vi var några som fick vara med och träna lite, fick vara med och känna på hetluften, men det var ju med skräckblandad förtjusning jag tog man den uppgiften, för det var visst jättekul att, ja, att uppskattas och få chansen, men samtidigt så ja, knöt det sig lite i magen att liksom, oj, är jag redo för det här? Det var i alla fall min känsla. Och det var, ja, jag kommer ihåg en del från uppvärmningen, att vi åkte runt tillsammans, mest runt isen och gjorde olika övningar, och jag tror att det var Thomas Eriksson som liksom ledde dem, och att det var, ja, men som sagt, skräckblandad förtjusning, och det var en lättnad att ha gjort den första träningen, för jag hade mycket respekt med mig. Kanske lite för mycket egentligen för att det ska kunna bli bra, men ja, den försvann successivt sen eftersom, så det gick att spela hockey och prestera på banan. Jag vet att jag spelade med Mattias Hellback, Jonas Borgar. Vi gjorde en kedja ett år, sen så var det med Niklas Anger, Fredrik Lovén. Jag glömmer säkert några, men ja, det var lite, ja, Hellback är född 1974, Borgar 75, jag är född 76. Vi var en kedja ett år, och sen så, ja, tror jag Hellback försvann, och då blev det Borgar, jag och Anger kanske. Och sen så, ja, så var det jag, Anger och Lovén, och då blev jag äldst, och sen så liksom, ja, hade du inte tagit igenom det då så blev det tuffare och tuffare. Men det var inte mycket istid för oss, och det berodde på, det var inte så många som byttes ut per säsong. Så det, då fanns det ju en stark miljö och en homogen grupp i Djurgården. Så att det var, kom det upp som junior, så ja, det fanns en hierarki där du hamnade på ett naturligt sätt. Ja, jag vet inte om det är bra att du hamnade längst ner och fick jobba upp. Som exempel så fanns det här på Hovet ett tennisnät uppsatt bredvid rinken. Och alla tyckte att det var kul att spela fotbollstennis innan träningarna som uppvärmning. Och då, ja, kom vi då som var lite yngre och började spela den här tennisen bakom rinken. Så kunde vi hålla på tills så, ja, Thomas Eriksson, Christian Duboye och ett annat gäng kom. Och då var det bara att flytta på sig. Det var inget att snacka om. Och så är det inte nu för tiden. På gott och ont. Det kan vara bra med en stark grupp. Men jag gillar inte de här tydliga hierarkierna. Utan det ska vara, jag tycker det ska vara lika för alla. Sen så har du varit med ett tag, så vet du mer vilka krav som ställs på en elitidrottsman och en elitspelare. Och då kan du, ja, hjälpa till då, nya spelare genom att ställa krav på dem. Eller att tala om, så här fungerar det. Det här är, ja, vill du lyckas så krävs det här och det här med seriositet. Så tycker jag det ska vara, att grupper fostrar varandra på det sättet. Men den andra typen av hierarki är inte mycket för. Som jag uppfattade hade många elitserielag en kedja eller femma med då, ja, juniorer eller precis nyblivna seniorer. Och sen så fick de försöka slå sig in då med en ganska begränsad istid. Och det var svårt. Och det ledde ju också då till att jag i slutändan hamnade eller bad att få komma till Huddinge, som jag gjorde vid jul under
var det 96-97 tror jag. Just för att jag stod mest och stampade och tog aldrig riktigt en ordinarie plats. Så det, ja, nu var jag inte junior längre och skulle jag spela med juniorlaget så ja, då hade jag ett visir på. Det, visst, det funkar, men till slut så jag tyckte i alla fall att nu är det dags att göra en förändring. För att så här hade det varit i 2 års ålder och det hade inte hänt så mycket. Jag kom ju till Huddinge. Först en halv säsong med Lars-Gunnar Jansson. Spel i Allsvenskan. Det var kul att få spela hockey igen. För jag hade ju stampat här i Djurgården med aldrig riktigt tagit mig in i A-laget. Fått kombinera A-laget med spel i juniorlaget under lång tid. Så att det kändes jättespännande att komma till Huddinge. Få spela med dem i Allsvenskan. Jag fick mycket förtroende. LG gillade det jag presterade på isen. Så jag fick mycket förtroende och ja, det var kul att få spela igen. Så jag trivdes väldigt bra. Sen året efter så kom ju Lasse Falk till laget. Vi hade ett ganska ungt lag. Det var många spelare i min ålder. Runt 20, 21, 22. Det var också kul. Det var en kontrast mot här i Djurgården då jag var i princip yngst flera säsonger i rad. Så att, ja, nu blev det en grupp som jag trivdes i också. Vi hade kul på isen, vi hade kul i omklädningsrummet och vi umgicks även vid sidan av. Så att det var en rolig tid. Sanny Lindström spelade bland annat där då. Fimpen Eklund var där en stund. John Nord, Joakim Andersson, de spelar inte längre, men det var en kul grupp och det var utvecklande och som jag kommer ihåg det så tränade vi väldigt hårt på den tiden och vi hade mycket övningar som en mot en över hela banan och det blir ganska jobbigt alltså då. Du kan inte vila i princip när du spelar den över hela banan. Så att mycket sådana speciella övningar. Och det gjorde vi då för att rusta Huddinge. Vi hade inte ett jättebra lag men ambitionen var ändå att ta sig till Allsvenskan som det hette då. De 2 första lagen i Division 1 gick dit och ja, vi klarade det med tanke på att vi hade väldigt disciplinerat och ett vältränat lag. Och det var Lasses uppgift och det... Ja. Det klarade han av och när jag tänker tillbaka på det så det var extremt hur vi gjorde det då. Nu låter det kanske som en så här fiskarhistoria eller att ju mer tiden går så ju mer kryddar du på den här historien. Men jag upplevde det som att det är nog det hårdaste jag har tränat under min karriär. Jämför jag med senaste säsongen i Djurgården eller när vi vann SM-guld så var det ändå det här en hårdare träning och jag hade tur som var där som 20-21-åring för jag var mottaglig för träningen. Jag hade tiden för det. Jag kan tänka mig att många andra som var i ett annat skede uppfattades som väldigt, väldigt jobbig och påfrestande. Men för mig var det väldigt nyttigt. Och det var under den tiden som jag nådde min topp, eller högsta vikt än så länge, 88 kilo. Den har ju dalat sen så jag har legat strax över 80. Den här första säsongen med Lasse Falk, den gick bra. Djurgården hörde av sig angående att komma tillbaka, men då kände jag att det var lite för tätt in på tiden. Det var jag kände att jag riskerade att falla tillbaka in i samma roll som jag hade haft tidigare här i Djurgården och det skulle inte vara gynnsamt. Det var många spelare var kvar sedan tidigare. Jag tror att det var samma tränare. Inget ont om dem, men det var mera min känsla för det. Så att jag bestämde mig för att göra en säsong till i Huddinge. Den gick ungefär lika bra. Det var flöt på väldigt bra. Så att intresset fanns kvar från Djurgårdens sida. Det fanns även intresse från andra klubbar, men jag ville tillbaka till Djurgården. Så blev det. Det var en ny tränarstab. Det var en hel del nytt folk. Jag var ett av nyförvärven. De andra var Jocke Eriksson, Niklas Kronvall och Mattias Tjänkvist. Det var 3 killar jag trivdes jättebra med. Och då, tillsammans med den övriga gruppen som jag,
som jag också tyckte om då. Så blev det som en ny start. Det var inte som att komma tillbaka till det jag hade lämnat tidigare där jag hade misslyckats. Då. Så att de hade ett nytänk med en då Libre och två centrar och två torpeder kallar vi det för då. Och det blir väldigt konkret och tydligt och det är lätt att ta till sig den här typen av spelsystem. Men det var ju också revolutionerande och det gav ju oss en fördel mot motståndarna. Vi hade också spelarmaterialet för att kunna spela med, i det här fallet, två centrar. Det är ju det vanliga att det står två backar på blå linjen som du sätter upp två forwards emot och försvarar. Men nu hade vi en back, sen hade vi två centrar som kunde röra sig så det blev svårt att försvara. Och det gav ju framgång också. Första året blev ju en succé både för laget och för mig själv. Jag hade aldrig kunnat drömma om den framgången så på en gång utan hade mer förväntat mig att jobba mig in med tiden. Så att det var en boost i utvecklingen helt klart. Stort förtroende från tränarna och året kröntes med guld. Och även jag fick prova på landslagsspel. Väldigt spännande. I Sweden Hockey Games så blev jag inkallad som... Jag var reserv. Jag tror Mats Lindberg i AIK fick tacka nej. Jag fanns i närheten. Det var nära här till Globen och det var jättehäftigt. Men det skapade lite bekymmer för jag höll på att flytta precis i den vevan också. Så att det var så här, hur ska jag hinna med det här då? Men det löste sig. Det var inte att jag tackade nej för att vi har bokat en flyttbil då. Utan det funkade bra. Det var andra som fick rycka in och jag vet att jag fick dispens från någon sponsorkväll då jag kunde bara träna på förmiddagen och sen så flytta grejer resten av dagen. Men det var första bekantskapen med då A-landslaget och det var roligt. Jag vet att jag kommer ihåg Thomas Sandström var med och det är väl det jag kommer ihåg mest. Liksom, komma ner i omklädningsrummet och med en viss respekt för de här spelarna givetvis. Men det blev en del spel och jag fick även chansen senare på säsongen och kom ända till sista gallringen inför VM. Men jag vet att jag och Johan Lindbom fick beskedet samtidigt uppe på Globhotell där att vi inte skulle vara med till VM-truppen då. Så att det var nära, men jag fick chansen igen året efter. Svaghet. Skottet. Skjuter som en kratta. Men har gjort oerhört många viktiga bra år för Djurgården. Och varit en stabil första, andra, tredje center beroende på hur gammal han har varit och sådär. Så att det är en jättebra spelare som valde tryggheten att stanna kvar i Djurgården istället för att välja äventyret. Vilket också säger lite grann om hans personlighet kanske. Att han hade kanske kunnat bli ett steg bättre om han hade gett sig väg ut någonstans och prova på det och kanske komma tillbaka till Djurgården. Men fantastiskt trevlig kille och jätteduktig spelare. Jag är lite av en late bloomer kan man säga. Och hade min utveckling som mest under Huddinge-tiden och sen när jag kom tillbaka till Djurgården. Och i samband med de här SM-gulden så blev jag draftad av New York Islanders. Jag fick även vara med och spela en VM-turnering då med gott resultat. Och då var intresset stort från New York Islanders att ta över mig. Och vi hade väl ganska långt gångna förhandlingar eller planer på att åka över. Men det blev inte så. Jag kan väl mest förklara det med... Jag gick på min magkänsla. Alltså, var jag redo för det livet som det innebär att spela NHL? Om inte jag minns helt fel nu så hade vi antingen en nyfödd son eller... Så var min fru gravid. Så att det var ett litet känsligt läge på så sätt. Beslutet var mitt. Och jag gick på magkänsla att
Vill jag välja det livet? Det var ett bra kontraktförslag rent ekonomiskt. Eller väljer jag liksom det jag har? Och ja, där gick jag på magkänslan att jag stannar hemma. Jag fortsätter med Djurgården. Och jag har aldrig ångrat det. Det är möjligt att jag hade haft mer pengar, men det är möjligt att jag inte hade haft det heller. Men jag hade kanske haft ett annat liv och det skulle jag inte vilja haft. Så att det är ett beslut jag aldrig har ångrat. Utan den karriären och det liv jag fick efter det har varit fantastiskt. Och jag är jättenöjd med det. Och det finns ju heller ingen anledning att ångra saker. Utan jag kan inte ändra på det beslutet. Men så dels är det någonting jag har bestämt. Att jag ångrar inte, men jag har också en erfarenhet av att beslut som fattas liksom med en magkänsla, de blir ofta rätt. Är det knepiga beslut, låter du ekonomin ta överhanden då som enda del i vågskålen, så blir det inte ofta rätt, utan att du får lägga ihop din helhet. Sen är beslutet svårt. Ja, gå på din magkänsla. Och det var det jag gjorde och jag tycker att det har blivit rätt. Som alltid vid framgång så blir det en viss spelarflykt. Och jag tror att laget inte var så tippat på förhand. Men vi fick in spelare som Andreas Salomonsson, Vladimir Orsag. Nu glömmer jag säkert bort några, men det var väldigt kapabla ersättare. Framförallt Orsag gjorde ju väldigt, väldigt många mål. Och vi lyckades vinna året efter igen. Och då fick jag prova på ännu mer landslagsspel. Jag tror jag var med ända från första turneringen till hela VM. Och var med nere i Köln. Fick ta ett brons. Det var nära. Vi förlorade semifinalen på straffa mot Tjeckien. Och jag tror att Finland vann i slut. Men vi vann bronsmatchen mot USA. Alltså det var ett jättehäftigt minne. Jag vet att jag bodde med Micke Tellqvist under hela den vistelsen. Och sen så kom mitt under turneringen så kom Jimmy Ölvestad ner också. Det var någon som hade blivit skadad och Hardy visste vad han hade. Han var ju coach för landslaget. Han visste vad han hade Jimmy. Så att Jimmy var med som, jag vet inte vad man ska kalla det för. Han fick aldrig spela, men han var i alla fall med och fanns där. Och det var trevligt, framförallt socialt, för då blev vi tre en liten grupp där vi kände varandra bra. Det var ju många andra meriterade spelare i det här laget som kände varandra sedan tidigare ganska bra. Men vi tre trivdes fint där nere och det var härliga veckor i Tyskland. Det var fina år det här, måste jag säga, om man pratar framgång och hockey. Sen så brandskattades ju laget ytterligare och följer väl några svårare år. Alltså det är alltid lättare att minnas de här sakerna som sticker ut, SM-guld och framgång. Nu blir det mer som en gröt med mer eller mindre misslyckanden då. Fram till lockout-säsongen kan man väl säga, då den sticker väl ut lite grann. Säsongen däremellan, jag har så här på rak arm inget egentligen starkt minne av dem, men lockout-säsongen sticker ju ut med tanke på de spelare vi hade. Vi hade Turco, Theodor, vi hade Daniel Tjernqvist, Dan Boyle och så Marcus Nilsson och Nils Ekman, och det var ju förstärkningar. Och många andra lag hade ju också mycket bra förstärkningar, och den säsongen slutade ju med att vi åkte ut mot Frölunda i semifinal. Frölunda som senare vann då, så att det var ingenting att säga om. Men det var en häftig semifinalserie mot Frölunda. Och om jag inte minns fel så var flera av matcherna i Frölundaborg. Väldigt kompakt arena och enorm stämning där. Så att den säsongen sticker ut lite på det sättet. Året efter lockout-säsongen så
Om jag förstått i efterhand så var det tuffa tider för Djurgården ekonomiskt. Vi hade Hans Särkjärvi som tränare och en låg budget att bygga ett lag till. Och sett till de förutsättningarna så måste man säga att vi gjorde ett bra år då. Också förstått i efterhand att målsättningen var att klara sig kvar i elitserien och det gjorde vi. Och det var bra gjort. Vi kom inte ihåg vilka lag det var som åkte ut, men Leksand var på tidigt stadium avsågat. Och sen om det kan ha varit Malmö vet jag inte riktigt, men vi lyckades i alla fall klara oss kvar. Och ekonomin blev väl lite bättre, men det var ju några tuffa år. Framgångarna uteblev. Vad skulle hända med Djurgården? Men så närmar vi oss 09-10, om jag inte säger helt fel, då vi kommer på andra plats. Det var ju många bitar som föll på plats. Om vi ser till de spelare som kom upp, Kryger, Engqvist, Jakob Josefsson. Glömmer säkert någon, men om vi tar de här tre så är det här exemplariska spelare att flytta upp i ett A-lag. Alltså ambitiösa, bra attityd, intresserade av liksom personlig framgång och även lagets framgång. Så att de bidrog i jättestor del till framgången det här året. Vi lyckades även med nyförvärv, klubbet hans. Senare syndabock, men ja, det var ju kvalitets för nyförvärv det året och många andra som presterade bra. Vi hade ju Harder Nilsson som tränare då också. Han har ju någonting som gör att gruppen spelar bra. Så att det här var ju ett härligt år, även fast vi inte vann då, så finns det många goda minnen. Dels att se utveckling hos vissa spelare och liksom se att de har fortsatt sin karriär sen och att få vara med under det här slutspelet. Den publiken vi hade då, framförallt i kvartsfinalserien mot Brynäs, semifinal mot Linköping och även i finalen då, var ju fantastiskt, ett minne för livet. Sen att det inte blev guld, jättetråkigt, men ändå ett minne för livet och liksom en häftig finalserie att komma ihåg, det måste jag säga. Efter andra platsen så kommer en säsong som i alla fall för mig i största delar liksom är bortglömd, och hade det inte varit för slutet så hade det bara varit en säsong som passerar förbi. Men nu möter vi Luleå kvartsfinal. Ligger under med 3-0, liksom visar ingenting som skulle tyda på någonting annat. Men det är ändå, vi sprattlar ändå till och reducerar till 3-1 i matcher. Det blir 3-2, det blir 3-3. Och nu finns möjligheten liksom till en historisk vändning. Och det är såna här saker som gör att säsongerna koms ihåg. Alltså det blir liksom extra spännande att hålla på och det skapar minnen. Tyvärr så förlorar vi upp i Luleå den sjunde matchen i förlängning. Och jag tror att vi leder ganska länge den matchen och de kvitterar på slutet eller om vi har någon riktigt bra chans att avgöra. Så att det är i alla fall på håret. Sen kommer vi fram till säsongen efter och det är ju ingen rolig säsong på något sätt. Förväntningarna är väl höga från början och vi börjar bra på försäsongen. Allt är frid och fröjd. Ska inte säga att marginalerna inte är med oss, men i alla fall att det vill sig inte alls den säsongen. Det händer ingenting, vi får ingen utveckling. Ambitionen är så pass hög att vi är inte nöjda med att ligga 7-8 utan att det
det söks fel, det spekuleras, det är både internt och externt, och det, jag tror att det bidrar till att liksom dra ner ännu mer. Om man säger så, och det kulminerar ju på slutet, Järlefelts sportchefen får väl gå, hålls ansvarig, vi byter tränare på slutet. Alltså, sådana här lösningar tycker jag är förkastliga. Alltså, det är mest ett uttryck för att vi gör i alla fall någonting. Och då, okej, ja, det var ju bra, vi gjorde i alla fall någonting. Sen att resultatet blir dåligt av det, det spelar ingen roll. Nu går det ju inte att jämföra med om vi inte hade gjort det, men generellt sett så tycker jag så i alla fall. Ingenting om någon person, om man säger de tränare som ersätter eller sådär, men jag gillar inte den här typen av förändringar. Jag tror inte att det är bra, utan det är mera, ja, vi gör i alla fall någonting. Men det finns så mycket andra förändringar du kan göra för att få ut mer av en grupp än att göra det här. Men det sker i alla fall, och ja, vi hamnar i kvalserien. Ja, och det är också, ja, det är väl minuter ifrån. Det är väl Linköping som kvitterar mot Modo när det är en och en halv minut kvar. Och då går Linköping förbi oss och vi hamnar i kvalserien. Så att där, ja, det är väl inte där ödet beseglas. Men i alla fall att, ja, det är små marginaler i sporten, kan jag väl säga, med tanke på det då. Och vi hamnar i en kvalserie. Tycker inte att laget är, alltså, vi hinner inte förbereda oss på det. Vi har under hela säsongen haft en helt annan målsättning. Vi har hela tiden jobbat mot en annan målsättning. Har haft svårt att anpassa oss till verkligheten, och nu är vi i en kvalserie. Vet inte riktigt vad som väntar oss. Vi vet ju att Timrå där, det har vi mött, men de andra lagen, vi som spelare vet inte så mycket om dem, och det är, med facit i hand, det är en annan typ av hockey som väntar, och det är vi inte riktigt med på. Det börjar ju inte bra alls här mot Rögle. Vi förlorar första matchen. Jag tror hela laget känner en enorm press. Liksom okej, nu har vi hamnat i kvalserien, men nu får vi inte misslyckas, och det är ju inte liksom rätt känsla att ha, utan det ska ju bara finnas möjligheten att lyckas. Spelar du med känslan och oket av att vi får inte misslyckas, så blir det ofta så. Och sen så slutar det med att vi förlorar borta mot Leksand i den åttonde omgången, och då är det kört. Så att det är en lite overklighetskänsla som präglar hela den här hela kvalserien och liksom vägen mot det. Att hur kunde det gå så här? Och det, på något sätt så tappade vi möjligheten att påverka det långt, långt tidigare, kan jag tycka, när det liksom, vart barkar det här, och att anpassa sig till verkligheten. För jag tycker verkligen att kvaliteterna i laget fanns, men den miljö som blev, liksom, vi fick inte ut det. Och det är svårt att förklara varför. Det finns jättemycket mycket gissningar och sådär, men ja, det slutar i alla fall med att vi trillar ur. Det värmde där, det var jobbigt ett tag. Men fan, var, vi ville ha dig, så är det bara. Ja, men det är det. Eller köpa. Ja, det är Kristoffers. Han heter Kristoffer, han också. Efter ordet då? Nej, det var det faktiskt inte. Nedflyttning till Allsvenskan, och Allsvenskan väntar då. Vet väl inte riktigt vad som väntar heller, utan att förväntningarna, förhoppningarna är stora i truppen och även utifrån. Vi kommer inte in i serien på ett så bra sätt, utan vi
Vi förlorar bland annat borta mot Troja i början. Och, ja, det är tufft. Vi vinner inte så mycket. Det är en dålig start helt enkelt. Och det bidrar givetvis inte till att skapa någon arbetsro. Ja, vi har det generellt svårt. Och det är många som presterar lite sämre än förväntat. Då. Det här blir bättre och bättre under hela säsongen. Vissa förändringar som var lyckosamma. Och sen så att vi av någon anledning börjar spela bättre och bättre. Vi vinner matcher, får en liten trygghet. Men ja, vi är på väg upp mot topp tre. Men det stannar av lite grann och vi hamnar på en femte plats till slut. Vilket mynnar ut i en förkvalsserie där vi börjar väldigt bra. Det ser ut som att vi har egna händer, men att vi tappade sen genom en dubbelmöte mot Karlskoga där vi förlorar båda matcherna. Får en ny chans genom att vinna borta mot Oskarshamn samtidigt som resultaten går våran väg och har väl på sätt och vis en helt avgörande match här på Hovet mot Örebro. Då avhängt på att Oskarshamn slår Karlskoga på bortaplan. Vilket Oskarshamn gör, men vi besegrar inte Örebro. Så att det är en sur eftersmak med det också. Liksom, hade vi gjort det vi ska, om man uttrycker det så hade vi fått en till chans att gå till kvalserien. Och då tror jag det hade varit en helt annan upplevelse än säsongen innan. Jag har inte haft problem under säsongen att hålla motivationen uppe. Men jag har vid min ålder ändå tankarna på framtiden givetvis. Och när det ska bli dags att sluta. Jag har även planerat lite grann för det. Och nu är det, jag tycker att det är rätt tid. Dels för att jag har annat som jag tycker det är intressantare och den möjligheten ges inte om jag fortsätter att spela, för då är det ett heltidsjobb. Jag tror att jag skulle få svårt att ha motivationen och ambitionen att spela. Jag skulle säkert kunna göra helt okej ifrån mig, men jag tror inte att det, om man säger, skulle gynna laget eller... Ja, det skulle inte vara att följa min magkänsla till exempel. Så att jag tror att beslutet, dels så är jag ärlig mot mig själv och liksom, nu vill jag göra annat och det finns annat att göra och då vill jag göra det. Och dessutom så tror jag att det gynnar laget att jag inte spelar nästa säsong om jag inte då har den här 100-procentiga engagemanget, motivationen och viljan att... Ja, med viljan att prestera, att lägga ner det hårda jobb som jag tycker i alla fall att det är att vara på elitnivå. För jag känner att ska jag göra det, då gör jag det fullt ut. Jag skulle inte vilja göra det lite halvdant och sen så liksom ha mitt fokus på sidan om med tankarna för framtiden. Och, ja, sen åker jag hit och lirar lite hockey för Djurgården i Allsvenskan utan att det är 100% om det skulle vara med Djurgården och det har jag inte att ge till nästa år. Och då tror jag att det här är bäst för alla. Så det är mitt beslut. Jag hoppas att det byggs en miljö för spelarna där ges möjlighet till utveckling. Förra året var det vi ska tillbaks. Jag hoppas att det görs med lite mer långsiktigt och det verkar så. Och jag tror att det kan vara bra till exempel att jag inte spelar längre, att Linkan inte spelar, att Fimpen inte spelar. Det blir naturligt att starta om. Sen om det blir så, det vet jag inte, men i alla fall jag väljer att se det så. Och det kan vara ett större tålamod med truppen, att det här kanske kan få lyckas på 3-5 år. Kravet som ligger på säsongen som kommer är liksom inte vi ska tillbaka, vi ska vara bäst, utan att kan vi ta oss till en kvalserie så är det jäkligt bra. En förkvalserie så har vi fortfarande chansen, men att gruppen ska få växa och att det liksom ska ske en utveckling och en långsiktighet både inom truppen och inom organisationen, det tror jag är det viktigaste.
Nu först så spelar vi en match och sen ska vi upp till ett konvent och jag vet att Djurgårdshjälpen är engagerad och ja, en dag för Djurgården är ju konceptet och försöka få in pengar till en eventuell spelarförstärkning som jag tror i alla fall det ska bli i slutändan. Ja, så att det är ett fint syfte och jag tycker det verkar vara väldigt bra uppstyrt med ja, roliga händelser hela tiden både för oss gamla spelare och fans och alla som är engagerade. Ja, jag jobbar för Radiosporten. Jag kommenterar ishockey. Jag har varit på 3 matcher än så länge och ja, sitter som expertkommentator. Tycker och tänker, dricker lite kaffe. Nej, inte riktigt, men jag trivs jättebra med det. Jag får hålla kontakten med ishockeyn. Så att det är väl ja, det jag gör i huvudsak. Sen så förkovrar jag mig i vin också. Jag är intresserad av det. Så att, ja, det ska väl leda fram till en sommelierexamen så småningom. Då. Så att det är det jag gör. Sen så ja, söker jag lite uppgifter, men ingenting som är klart ännu.